Erland, en perfekt vecka som vi har bakom oss. 3 matcher, 9 poäng. Vad säger du om en sådan vecka? Jättebra vecka. Det är ju en vecka som vi har 3 tuffa matcher, vill jag säga. Sen spelar vi kanske inte helt på topp, men vi tar fortfarande 9 poäng som är ett styrkebesked från oss. Så jättebra. Och 2 tuffa bortamatcher på raken och håller nollan. Släpper inte in ett försvarsspelet 100%. Ja, skönt. Vi spelar kompakt och bra och sen hjälper varandra bra och har en bra målvakt. Så det hjälper ju alltid bra. Vad säger du om din backpartner och din nya La Legia som du haft i de 2 senaste matcherna? Jätteskicklig, jätteduktig. Så det är en glädje att spela med. Vi hjälper varandra bra och snackar mycket. Sätter varandra inte så många svåra lägen, situationer. Så skönt. Ny vecka, 3 matcher igen. Börjar imorgon Färjestad hemma. Tankar inför den matchen? Jo, det är en match vi måste vara på tårna där. Så skickligt lag framförallt. Snabbt lag. De är skickliga på skridskorna och med pucken. Så försöka få stopp på dem fort i egen zon och sen vända på dem. Så tror jag vi har dem. De har faktiskt vunnit 2 av 3 matcher. Så det är ett lag med plus inbördesmöten än så länge. Ja, så det måste vi ändra på. Vad säger du om din egen säsong? Du tacklar fortfarande väldigt mycket, men väldigt få utvisningar. Du har bra tajming i ditt närkampsspel. Ja, det känns ju så. Det är någonting man försöker göra. Det är såklart fel. Ibland blir det fel, men man vill ju inte sätta laget i en dålig situation. Så det är något man tänker på, så det är bra. Och när vi pratade för ett par år sedan, när du kom hit första gången, så berättade du att du ville utveckla ditt offensiva spel, ditt spel med pucken, var mer delaktig, och jag tycker det är en stor skillnad den här säsongen. För du är mycket mer delaktig, eller? Jo, det känns så. Spelar ju ganska mycket mer med pucken. Vi har ju mycket puck i laget och man vill ju framförallt utveckla det man är bra på, så måste man ju alltid utveckla det som man är lite sämre på också, så försöker ta små, små steg hela tiden, så det är kul. Serieledare med 8 omgångar kvar. En plats vi vill försvara inför ett slutspel. Ja, 100%, så det är det vi går för nu. Och imorgon spelar vi en retrotröja hämtad från 60-talet. Du har kikat på den? Ja, den är jättesnygg, så se fram emot att bära den. Det blir bra. Det blir spännande att se hur gubbarna ser ut, och jag tror det kommer bli riktigt bra. Och efter att auktioneras de här ut till där intäkterna går till ungdomsverksamheten, lägger du ett bud på din egen tröja? Nej, jag hörde rykten sa att du skulle köpa den, alltså, så den blir säkert billig, så det blir bra. Okej, tack ska du ha. Ja, bra.